Central och för tidig över startlinjen. Nej, vi tar bara nian. Klart för start. Klart. Ett. Två. Kör. Då var de iväg i dagens sista av 14:e lopp. 14:e och sista lopp. Seger hästspårslopp. Snabbast från startfållan är nummer 2 Captain Morgan med Vilma Nilsson. Där utvändigt har de nummer 3 Dite Siv, Matilda Gustafsson. Som trea är nummer 1 Maui S. Vilma Bertilsson. Nummer 4 Hedda Gabler, Patricio Hemminsson. 5 Vika Stravanelli, Agnes Fagerberg. Nummer 6 Lillola Citron, Klara Daniel. Nummer 7 Mormors Zoe, Alva Kjellberg. Nummer 8 Lira KL, Theo Torsén. Nummer 9 Estralo, Alva Berger. Nummer 10 Einar med Hanna Bjerkliden. Ja, men vi har nummer 3 Dite Siv som har dragit ifrån med några längder. Där bakom är nummer 2 Captain Morgan. Anfaller i andra spår. Där bakom försöker nummer 1 Maui SZ. Men det är långt fram till nummer 3 Dite Siv med Matilda Gustafsson. Anfallet tredje spår är nu nummer 1 Maui SZ. Galopperade. Nummer 2. Diskvalificerad nummer 8 Lira KL Theo Torsén. Det är nummer 1 Maui SZ som har tagit upp jakten på nummer 3 Dite Siv. Går bra i spår är nummer 5 Vika Stravanelli med Agnes Fagerberg. Även nummer 6 Lilola Citron med Klara Daniel. Som galopperar. Där bakom är nummer 9 Estralo. Nummer 7 Mormor Zoe. Nummer 8, nummer 10 Einar med Hanna Bjerkliden. Nu är det, går vi in på den sista bortre långsidan med nummer 3 Dite Siv. Men där bakom har vi jagandes nummer 1 Maui SZ. Som trea är nummer 5 Vika Stravanelli. Där bakom nummer 2 Captain Morgan. När vi har halvarvet kvar till mål, då är det nummer 3 Dite Siv med Matilda Gustafsson. Där bakom följer Maui SZ som tappar traven där. Jagar där bakom gör nummer 5 Vika Stravanelli. Där bakom försöker de med den som går snabbast gör nummer 6 Lillola Citron. En bra bit bak till de övriga. När vi går in i sista sväng, då är det nummer 3 Dite Siv jagandes av nummer 1 Maui SZ. Där bakom 5 Vika Stravanelli. Men det är de här tre som kommer göra upp om dagens sista seger. Det är nummer 3 Dite Siv. Men har nummer 1 Maui SZ i rygg. Tätt därpå är nummer 5 Vika Stravanelli. Jag tror att det kommer bli en väldans upploppstrid i dagens sista lopp. Det är nummer 3 Dite Siv. Anfaller andra spår gör nummer 1 Maui SZ. Det är de här två som kommer upp om segern. Försöker även göra 5 Vika Stravanelli. Det är nummer 1 Maui SZ som går i och försöker ta vinsten.
Nummer 3, Dite Siv som galopperar. Då är det nummer 1, Mau EZ. Men med Vilma Bertilsson som kommer att vinna det sista loppet. Mau EZ.